Hej! I den här filmen ska jag prata om DNA, eller närmare bestämt proteinsyntesen. Proteiner bildas i ribosomerna med DNA som mall. Det jag menar då är att DNA, som ju har en kvävebasordning, en kvävebassekvens, A, T, C och G, en särskild ordning, fungerar som en mall för den ordning som proteinerna ska ha sina aminosyror, aminosyrasekvensen. Så de 20 aminosyrornas ordning baseras på de 4 kvävebasernas ordning i DNA. Proteinsyntesen delas in i 2 delar, där den första delen, del 1, kallas för transkription, och det är såklart den jag börjar med. Transkriptionen sker i cellkärnan. Medan den andra delen sker i cellplasman. Så i cellkärnan så bildas mRNA. M står ju för messenger. Det här är alltså budbärar-RNA. Och man kan säga att budbärar-RNA är den här avskriften. Transkription betyder avskrift från DNA-molekylen. Så i cellkärnan bildas mRNA som en avskrift. Av DNA. DNA lämnar aldrig cellkärnan, utan det stannar kvar inne i cellkärnan, medan den här avskriften mRNA kan lämna. Som en förklaring på ungefär hur detta går till så kan man tänka sig DNA-molekylen. Den är ju en dubbelhelix, det vill säga det är 2 stycken strängar. Och det som händer är att den snurras upp och öppnas upp för att den här transkriptionen ska kunna ske. Och mRNA bildas då utifrån den här koden som finns hos DNA-molekylen. Och mRNA-molekylen blir ju då längre och kan sen lämna cellkärnan. För att visa på det här med koden så kan vi då tänka oss att vi här på DNA-molekylen har A, T, G, C, C, A, T, A, G, G och så vidare. Jag bara sätter små streck för att visa resten av koden. Men här är såklart kod längs med hela. På den motsatta sidan här, på DNA-molekylen, så finns det ju såklart den som matchar. Med A matchar ju T. Med T matchar A. Med G matchar C och med C matchar G. Och så fortsätter det så. G, T, A, T, C, C. Ja, och sen så har jag de här strecken som representerar resten. Det innebär alltså att på mRNA-molekylen så kommer vi också få en matchande kod. Så med A matchar ju T på DNA. Men RNA har istället kvävebasen U, uracil. Så här har vi ett U. Och med T matchar A, med G matchar C, med C matchar G, med A matchar I. Se här. A, U, C, C. Och sen så fortsätter det såklart även här på mRNA-molekylen i den ordning som kvävebaserna är. I en viss gen på DNA-molekylen. Så att mRNA motsvarar, kan man säga, en viss gen på DNA. Det här är alltså DNA och det här är mRNA. mRNA är enkelsträngad medan DNA är dubbelsträngad. Det som händer sen är att mRNA-molekylen transporteras ut ur cellkärnan. Till ribosomerna där proteinsyntesen ska ske.
Ribosomerna är i cellplasman. Eller cytoplasman. Och det här har varit fördelaktigt att ha DNA i cellkärnan hos alla organismer som har cellkärna, alltså alla eukaryota organismer. Det gör att DNA skyddas lite extra. DNA lämnar aldrig cellkärnan, utan stannar där och där är det skyddat. RNA spelar inte så stor roll om en RNA-molekyl skulle skadas på något sätt. För det kan ju alltid bildas en ny från DNA. Därför så gör det inte så mycket att RNA då finns utanför cellkärnan. Dessutom har det ju sin funktion. Så man kan säga att RNA är, eller mRNA är den här budbäraren. Nu kommer vi till del 2. Den kallar vi för translation. Och det är översättningen av translation. Alltså översättningen av informationen. Från kvävebassekvens till aminosyrasekvens. Så informationen, det skulle vara är här först. Översätts till aminosyrasekvens. För att detta ska funka så behöver vi ju aminosyror och då krävs det tRNA, transport-RNA, som transporterar aminosyrorna. En tRNA-molekyl har en specifik funktion. Den har delvis en kod som kan matcha till mRNA och delvis då en specifik aminosyra som passar med den koden. Koden kallas för antikodon. Gör en liten skiss här för att förklara. Om vi tänker oss vår mRNA-molekyl. Så på mRNA så finns ju den här koden. Och nu tar jag bara en liten del av den. Säg att vi har GAC här som exempel. Då kommer det en tRNA som har en matchande triplett, alltså tre kvävebaser. Med G-matchar C, med A matchar U och med C matchar G. Och tRNA-molekylen är också en RNA-molekyl, så där finns ju fler kvävebaser, men det är den här delen som är den viktiga. Så därför så ritar jag ut den extra stor. Resten av tRNA gör jag som en, ja, den ser ut lite grann så här, så därför så får den vara så här. Och här i den ena änden sitter aminosyran. Så vi har alltså aminosyra. Vi har hela den här som vi kallar för tRNA. Och här har vi två koder kan man säga. Koden på mRNA kallas för kodon. Det här är ju mRNA. Och koden på tRNA matchar ju, det kan man säga, antiversionen. Den kallas för antikodon. Så det som händer i translationen är att tRNA med en aminosyra antikodon som matchar kodonet på mRNA
och är specifikt för varje aminosyra. Nu ska vi se här. TRNA med en aminosyra och antikodon som matchar kodon på mRNA är specifikt för varje aminosyra. Binder in i ribosomen. Det här kodonet och antikodonet är ju alltså en triplett. Tre kvävebaser. Per aminosyra. Och den här, den genetiska koden, koden för de här aminosyrorna, upptäckte man på 1960-talet. Innan dess kände man inte riktigt till hur det funkade med DNA. Men efter att man upptäckte det så kan man säga att utvecklingen gick i racerfart för att ta reda på hur gener fungerar. Om jag ska rita upp det här som en liten modell, så kan man säga att om jag har mitt mRNA här, och då ritar jag en lite längre kod. Vi tar AUG. Anledningen att jag tar AUG först är att det är ett startkodon. Så det startar alltid processen. Och sen hittar jag på resten. C, C, G, U, A, U. G, G, C. U, G, C. Ja, jag låter det vara så. Och det som händer här är då att ribosomen binder in till mRNA eller vice versa. Nu ritar jag det ungefär så här. Så vi får en liten modell av hur det kan se ut ungefär. Här har vi då tRNA som matchar med sitt antikodon till de här tre första kvävebaserna. Då har vi alltså UAC. Och jag försöker rita den lite som den ser ut. Den har ju då med sig en aminosyra. Den kallar jag för A1. På den här andra så har vi ju då en annan tRNA som har antikodonet som matchar här. G, G, C. Och jag ska se om jag kan lyckas rita en sån också. Här har vi då aminosyran A2 som exempel. Och det som händer i ribosomen är att det bildas en bindning mellan de här. Så de binds ihop med varandra. Och det är ju hela principen. Vi vill ju få en kedja av aminosyror. För att detta ska ske så krävs det energi. Energin kommer såklart från cellandningen. För det är ju därifrån som cellen får sin energi. Och sen så används den till exempel till sånt här. Att bygga upp proteiner. Det som händer sen här är att allting får flyttas lite. Den här första tRNA till A1. Den lämnar. Den här sitter kvar. Och så flyttas allting ett steg ditåt. Och jag ritar upp det också för att vi ska se. Så jag skriver hela igen. A, U, G, C, C, G, U, A, U, G, G, C, U, G, C. Allt har flyttat ett steg. Då ritar jag ribosomen här. Nu vill jag få med mig tre till. Den första tRNA har lämnat. Men A1, aminosyra 1 finns kvar. Så aminosyra 1 är fortfarande bunden med aminosyra 2. Men, och tRNA här sitter fortfarande kvar. G, G, C. Likadant som det var innan. Den här tärna blir jättekonstig. Men ni får ta det. Här har vi då A2 som sitter ihop med A1. Här kommer det in en tredje
TRNA som matchar IAI. Här har vi alltså AIA. Ja, konstig form för den. A3 kallar jag den här aminosyran. Och det bildas en bindning mellan dem. Och så fortsätter det så här. Sen åker den av. Vi får en längre och längre kedja. Och så fortsätter det hitåt. Här har vi ju bara två tripletter till. Så det blir ju bara 5 aminosyror i den här. Men det här är ju bara en modell av hur det fungerar. I verkligheten så kan det ju då vara. Ja men 50 till flera tusen aminosyror. Translationen fortsätter tills vi kommer till ett stoppkodon som avslutar processen. Stoppkodonet har inget tRNA som matchar, utan här är det istället en avslutning. Och eftersom det är ett kodon så är det också en triplett av kvävebaser. Det här var genomgången av proteinsyntesen.